Okej, jag undrar ju, är ju lite nervös över själva vändningen här. Mm. Vad ska jag tänka på? Att du ska göra det så nära som möjligt med steg, nära stegbordet. Ja, och ganska försiktigt också. Okej. Mm. Det ska jag nog klara. Mm. Nej, nej! Det där är ingen bra reaktion för en reklam för en burgare. Ska man sjunga något när man lagar mat? Vad passar? Eller? Hej då, läget! Vi är så lite coronavänligt där. Ja, det är tydligen töntigt. Ja, precis, vi har känt sån också. Tjena, är det du som är Jack? Har Jack varit här? Inte än, men många av våra kunder som har kommit hit heter ju Jack. Så ja. De har ju fått ett VIP-kort av mig helt enkelt. Är det så? Det känns lite speciellt. Jag ska byta namn. Mm. Du, jag är sugen på att göra en egen burgare. Det ska du absolut få göra. Som jag har längtat. Verkligen, och du, jag tycker du ska få följa med mig till köket direkt här. Häng! Vad var det här för program? Det är Robert Aschberg. Nej, då ska vi se. Har vi gjort lite utrymme för dig här? Mm. Varsågod. Det här är ju också jätteviktigt. Nej, men det här är ju som att komma till en... Alltså, heaven. Ja. Här är det ju en massa olika ingredienser. Precis, det är de här ingredienserna vi jobbar med helt enkelt. Ja. Och de ni inte jobbar med, de har du ställt här. För de kommer jag att jobba med. Absolut. Jag ska ju också göra min egna grundsås. Absolut. Och den heter ju mashup. Yes. Inte så avancerat. Ja. Majonnäsa. Våran huset. En espanjola. Då ska vi se. Tar vi en näve av det. Ja, jättebra. Eller vill man ha mycket sås eller? Det vill man va? Ja. Ska man sjunga något när man lagar mat? Vad passar? Den kan vara varm, den kan vara kall, den kan ha allt jag vill ha. Ja. Ja, jag vill nog ha lite mer färg. Det här känns ju precis som det jag har gjort i några dagar. Nu tror jag. Mm. Om man vill provsmaka, får man en annan sked då så att inte jag börjar... Ja, vi ska fixa det direkt här. Det är ju majonnäs, ketchup. Man skulle kunna ha lite salt och peppar, men det kommer det vara i allting annat. Så jag tänker, balansen blir nog bra så här. Mm. Den är perfekt. Perfekt. Tycker att vi kan börja med att värma lite bröd kanske. Ah. Då har vi lite av det populära briochebrödet här då. Är det populärt? Ja, extremt populärt bland. Varför hamburgare tror du? Jag vet inte, jag tror att den är, eftersom den är ganska mjuk och fluffig av sig och det känns när man verkligen smakar. Ska vi värma två då? Ja, det kan du absolut göra. Jag gillar att ni använder den här salladen. Krisp sallad. Ja, jättepopulärt också. Jag kanske faktiskt lägger nog två håll för att det ser bättre absolut. Ut. Absolut. Så, bara köra. Mm. Tycker jag det är väldigt viktigt att jalapenon inte kommer bara på stark på ett ställe. Nej. Det här kommer jag att trycka till sen tror jag. Ja, det får du jättegärna. Det börjar ni på. Oh, den där kommer bli stark med frön och grejer. Ja. Oh my god. Lite hetta får det vara. Ja. Yes. Väldigt viktigt här. Min burgare, vi kommer steka kött. Ja. Men den här går lika bra med beyond kött. Absolut. Alltså att få en vegetarisk. Självklart. Jag äter mest vegetariskt, men jag är inte en nej-sägare. Mm. Okej? Okay? Jättebra. All right. Yes, då går vi på köttet. Oh my God. Så den här får du dra ut. Mm. Varsågod. Då slänger du in två sådana puckar var. Så det blir ju 200 grammar till mig och 200 grammar till... Ja, det blir du. Vilken frukost vi kommer få. Ja, precis. Och den här ska man typ... Det är bara slänga på den. Så. Sen. Så. Tar du en sån. Yes, tar du vår pressare. Oh, här händer grejer. Pressar du ner den så det blir smashed. Är det bra? Ja. Mer va? Så. Lite mer kan du lite göra. Lite mer. Så. Är det bra eller? Det blir jättebra det. Ja. Så. Svårt. Det är svårt att jag börjar. Ja. Finns det lite salt och peppar blandat här? Inget fett liksom. Är det en blandfärs? Är det högrev? Det är högrev. Mm. Vändningen känner jag är lite kritisk här. Ja. Så att den inte går sönder. Ja. Ska jag vända nära stegen? Ja, gör det så enkelt som möjligt för dig liksom. Ja. Så tycker jag. Så. Oj, oj, oj. Det har varit lite väldigt fräs på mina burgare. Vill man ha det här eller har jag bränt de här nu? Ingen av dina gäster kommer få de här. Nej, verkligen. Utan det är ett proffs som kommer steka de burgarna. Ja, det här är till dig och mig. Ja. Precis, och det är... De i mitten. Ja, det kunde jag tro. En av varje. Ja, precis. Oj, de var så tjocka.
Nu gör så här, nu tar du den här och lägger ovanför. Ah! På den? Ja, den här på den, ja. Aha, oj oj oj. Mm. Perfekt. Alltså vilken tur att jag har dig. Ja. Det där var ju ett bra trick. Ja. Mamma gör ju sällan två hamburgare hemma och lägger på varandra. Mm. Det är inte ofta man gör tyvärr. Och det känns inte väldigt mycket heller när man äter 200 gram. Nej, det gör det ju inte. Nej. Nu kommer ju min lilla twist då. Ja. Det är väl kanske ingen... Alltså jag uppfinner ju inte hjulet igen. Nej, nej. Men och då crunchar jag på det här. Så jag tänker att... Ska jag kanske eller ska gästen göra det med tänderna? Den här gången får du göra det. Sen får ja, den här gången får jag göra det. Den här är en sån man verkligen måste servera... Immediately, men jag lägger rätt uppe på för kul bara. Ja, och sen lägger du bra. Nu är det klart. Ja. Nu är ju det här någon slags, som du sa, lite Mexican inspired. Ja, det, så vi säger, jag fick lite mexikansk känsla på det. Olle! Ja. Säger vi. Olle! Okej, nu ska jag visa er hur det går till när man ska steka en 100 grams hamburgare. Bra. Bra. Ah! Nu är det bra. Oh! Nej, vad hände? Jag gjorde det bara för att jag ska kunna se vilken stekgrad det blir. Ja, verkligen. Det här är den stekgraden jag verkligen älskar, Linda. Ja, vad bra. Ska jag ta den? De ser det här uppskattar jag hos dig. Ja. Att allting känns väldigt, väldigt fräscht. Tack så mycket. Och jag har handskar och jag är ren. Yes. Okej, en näve eller hur? Ja, det är lite beroende på hur mycket pommes du vill ha. Aha. Ja. Jag gillar pommes. Ja, då tar vi mycket pommes. Då tar vi typ så här kanske. Ja. Och de ska raka vägen här. Hit. Ja. Mm. Kan vi lägga dit? Då lägger man början så där eller? Så det blir jättebra nu. Mm. Visst, det är exakt vad det skulle vara. Ja. Jättebra. Kan du ta två hinkar där? Mm. Ska de stå i andra änden eller nära? Ja, andra sådär. Änden. Det blir jättebra det. Så. Precis, det blir jättebra det. Så. Stay. Pommesbålar med sig så. Aha, och blanda med salt. Salt och dill. Och dill? Ja. Men vi är ju mexikanskt här så att vi kör lite spanskt. Vet du vad dill heter på spanska? Nej. Det heter eneldo. Jaha. Så. I Mexiko om du vill. Jag vet inte. Jag kastar den bara rakt upp. Wow! Jag håller på att tappa skålen. Nu känner jag ju att det lite saknas någonting här. Dipp. Ja. Och vill du veta? Min grundsås, den här mashupen, den är great som dipp. Ja. Jag vet hur den smakar. Jag vill att du ska få dippa i den. Mm. Vad vill du att jag ska dippa i? Jag tycker eftersom att vi har lite hetta här så tycker jag att du ska få smaka våran chili mayo. Ja, det gör jag gärna. Så jag häller en liten skål till dig. Du häller en liten skål till mig. Jajamän. Får inte så mycket. Nej. Jag älskar chili mayo. Då fyller jag den hela till dig då. Oj, oj, oj. Ja. Så. Sådär, ja. Okej, okay, let's do this. Ska vi... Vänta. Nu, det här kommer ju gifta sig fint med våra... Precis. Ja, precis. Matcha på chili mayo. Är det klart nu? Ja. Är du hungrig? Jag är hungrig. Då tycker jag att vi huggar i oss. Är det okej då? Ja. Till burgare. Ska det vara cola? Det tycker jag. Det går inte att säga vatten. Jag kan inte säga vatten på ett hamburgerhak. Det blir rätt. Mm. Och amerikansk. Jag tror de skulle dricka Mexiko tequila. Ja, det kanske blir en sån. En liten stänkare till början. Men du, jag är inte redo att prova det idag. Nej, vi får ta den andra istället. Mm. Skål! Skål! Okej, nu kör vi. Hugg in, varsågod. Spännande. Då får vi se om det är en victory eller... Ja. Du vet att jag aldrig har vunnit något, va? Melodifestivalen ständig tvåa. Nej, inte tvåa. Till och med femma, sexa, sjua. Vad jag än gör. Så att jag kände att det här var dags att... Ta in segern i det här. Precis. Då hoppas att juli månads börjar bli... En segrare. En segrare. Ja. Skål. Skål på det. Så. Där kom det. Ska vi prova matchupen lite grann här också då? Mm. Vet du vad? Jag har med en smakexpert. Min dotter Vera. Mm. Ja! Men kör bara. Den var god, men den var stark.
Det där är ingen bra reaktion för en reklam för en burgare. Dippa i min sås också. Mm. För sanningen är väl att vem sås Marshall. Är den här såsen egentligen? Den där. Min mashup. Vem är det som har kommit på den? Jag. Ja. Nej, men jag tyckte att med crunchet så blir det magiskt. Verkligen. Och sen de rena smakerna. Att avokadon, det är ju en svinbra. Mm. Men det känns som att den blir godare och godare för varje tugga man tar. Mm. Så saftig med den här såsen. Mm. Just det. Vad händer här? Ja, men det är jättekonstigt. Men det var så gott. Den är wow, verkligen. Jag är supernöjd. Verkligen. Nej, men. Det var skitgott. Ja. Vad hände här? Det här var liksom den maffigaste frukost jag har ätit på till 10 år. Var ingen kaffe och smörgås idag, eller? Vill du komma hit igen och äta min burgare? Det är en win.